Hej och välkommen till den här föreläsningen som bygger på min bok ADHD från duktig flicka till utbränd kvinna. Jag heter Lotta Borg Skoglund och jag är psykiatriker och forskare. Och jag har intresserat mig särskilt för hur ADHD och ADD kan ta sig speciella uttryck hos flickor och kvinnor genom livet. Varför har jag skrivit en bok om ADHD hos flickor och kvinnor. Är inte lidandet och funktionsnedsättningen detsamma oavsett kön? Jo, ADHD och ADD är ju såklart exakt samma diagnos oavsett om man är flicka eller pojke, kvinna eller man. Så den här boken har jag skrivit utifrån era berättelser. Utifrån vad ni berättar att ni har upplevt, men också vad ni upplever att ni hade behövt för att slippa kämpa i motvind hela era liv. Problemet är att nästan all forskning utgår ifrån pojkar och män. Och det gör att jag som läkare har väldigt lite att luta mig mot när ni som är flickor och kvinnor kommer till mig med era särskilda svårigheter utifrån er ADHD och er ADD. För Det är nämligen så att vi människor och män och kvinnor, flickor och pojkar är två varianter av samma art. Och redan i befruktningsögonblicket bestäms det vilket kön vi ska bli och alltså vilket hormonsystem som kommer att dra igång. Och beroende på om det här embryot påverkas av testosteron, som för pojkar eller östrogen, som för flickor, så kommer faktiskt både våra kroppar men även våra hjärnor att utvecklas åt olika håll. Vi vet idag, utifrån vad ni har berättat för oss, att flickor och kvinnor får sin ADHD eller ADD-diagnos mycket senare än pojkar och män. Och Det är problematiskt, därför att när ni kommer till oss, då har ni redan hunnit då stött på så mycket motstånd i livet och kanske i värsta fall hunnit få en massa annan problematik som egentligen hade gått att undvika om man hade kunnat förstå och diagnostisera er ADHD tidigare. Det som blir problemet när vi utgår ifrån pojkar och män som norm det är att vi inte tar hänsyn till att vi kvinnor faktiskt påverkas av våra hormoner. Dels från det att vi kommer in i puberteten men också sen varje månad, nästan hela livet tills vi kommer i klimakteriet, eller det som kallas för menopaus. Och ni berättar för mig att de här hormonerna påverkar hur ni mår. Och De påverkar också hur er ADHD och ADD tar sig uttryck. Ni berättar för oss att vi som är psykiatriker inte kan så särskilt mycket om hur hormonerna påverkar ert psykiska mående. Men ni berättar också att det påverkar hur ni mår. Många flickor och kvinnor kommer till oss i vården först efter puberteten. När hormonerna på allvar har börjat förändras i takt med menscykeln. Problemet då det är ju att våra diagnoser säger att man måste ha uppvisat symptom innan 12 års ålder. Och ganska många av er har visserligen haft symptom, men vi i omgivningen vi har inte förstått dem. Vi har inte sett hur ni har kämpat. Och ibland handlar det om att ni har hittat så himla framgångsrika strategier för att dölja dem för oss. Och när ni sen kommer så kommer ni ofta och berättar för oss om ångest, nedstämdhet om olika typer av psykiatrisk samsjuklighet som har blivit värre i samband med pubertet och att man börjar menstruera. Och det tokiga då det är att vi i psykiatrin kanske inte är så jättebra på det här med hur hormonerna påverkar vårt mående. På samma sätt har ni kanske varit på ungdomsmottagningen eller hos er gynekolog eller barnmorska som inte har jättebra koll på hur det där med ADD och ADHD påverkar och behöver räknas in i när man tänker kring hormonella preventivmedel, kring PMS, PMDS eller när man blir gravid och precis har fått ett barn. Vi vet också jättelite om hur ADHD-symptom påverkas när en kvinna sedan går in i klimakteriet och inte längre upplever de här hormonella förändringarna i livet. Så det ni berättar för oss och det jag försökte beskriva i den här boken är dessutom det som har med hormonerna och det unikt kvinnliga att göra. Ni vet att ADHD och ADD är så mycket mer än de här 18 diagnoskriterierna där man ju ska ha 6 av 9 symptom på ouppmärksamhet och eller på hyperaktivitet och impulsivitet. Ni vet att er adhd påverkar er möjlighet att reglera känslor, energinivåer, sömn och aptit. Och ni vet att er adhd påverkar er förmåga att organisera, strukturera och planera och att väldigt mycket av det ni gör får andra gratis. Att det går jättemycket energi åt att göra alla de här sakerna som andra kan sätta på autopilot. Och det som är på gruppnivå unikt för flickor och kvinnor med ADHD, det är att man tidigare i livet förstår att det här är saker som omgivningen förväntar sig av en. Så man blir jätteduktig på att dölja och hitta strategier för att inte visa vilka svårigheter man har. Så det omgivningen inte förstår, det är att man, trots att det inte syns på ytan, kämpar som ett djur och att det går massor av energi åt att göra alla de här sakerna manuellt. Det går energi från att man sätter fötterna på golvet på morgonen när man har slagit upp ögonen, till att genomföra en skoldag och sedan komma hem och försöka göra läxor eller kanske hänga med kompisar. Det går åt energi att ordna och hantera en familj. Att sköta ett jobb för att ingen ska märka att man har stora svårigheter med att få ihop organisation och struktur. Och vissa av oss, blir så duktiga på det här att vi blir superorganiserade. Superstrukturerade och kanske perfektionistiska. Eller så kämpar vi så mycket med ett inre kaos att vi ordnar vår omgivning på ett sätt som inte har några som helst mellanstationer. Inget utrymme för vad som känns rätt eller vad man kanske faktiskt har lust att göra just nu. På det sättet så kommer många flickor och kvinnor till oss i psykiatrin med upplevelser av utmattning Fullständig uppgivenhet, att livet är kanske inte ens värt att leva. Att man har byggt fängelser runt sig själv. Fängelsemurar som handlar om att man måste göra saker på ett visst sätt varje dag och likadant för att inte tappa de här rutinerna. Och omgivningen kan ha ganska svårt att förstå att det här rör sig om ADD eller ADHD. De ser kanske den här duktiga flickan eller den här superstrukturerade, perfektionistiska kvinnan och säger att, men när du slappnar av lite grann, du måste ju leva lite också. Det här ser ju jättejobbigt ut. Du måste ju orka umgås med kompisar. Du måste ju ha ett liv utanför arbetet. Och så tänker de inte på att det är just de här kompensatoriska strategierna som är skillnaden mellan att kunna fungera överhuvudtaget och ett fullständigt virvlande kaos där ingenting funkar om man faller fritt. Det ni flickor och kvinnor också berättar för oss det är att ert liv är så mycket mer än bara ADD och ADHD. Ni kommer ofta till oss och berättar och beskriver det som vi kallar för samsjuklighet. Ni kommer och berättar om ångest och nedstämdhet. Ni berättar om symptom på ätstörningar. Sömnsvårigheter, emotionell instabilitet och ett jättehastigt svängande känsloliv. Och det som blir intressant för oss när vi tillsammans ska jobba med det här, det är ju egentligen inte vad och vilka diagnoser som ni exakt uppfyller, utan det som finns i skärningspunkterna av det här. De här diagnoserna överlappar varandra och det gör alla diagnoser som vi har i, inom psykiatrin. Vi kan bara beskriva symptom och gruppera de symptomen i olika syndrom eller diagnoser. Och Vad vi hittar i överlappet mellan ADHD, ADD och kanske ångest, emotionell instabilitet eller bipolär sjukdom, det är ju svårigheter att reglera saker svårigheter att reglera sina känslor och sina upplevelser. Och Egentligen behöver vi bara börja just där. För ADHD och ADD är ju inte en diagnos som vi kan hitta, diagnostisera och sedan behandla bort. Däremot så har vi jättebra behandlingsmöjligheter. Så kan vi på rätt sätt beskriva och diagnostisera ADD och ADHD, då har den här diagnosen en jättebra prognos. Gör vi inte det så kan det leda till väldigt allvarliga konsekvenser i livet. Och vad är det då som skiljer ADHD och ADD hos flickor och pojkar? Trots att det är samma tillstånd, samma diagnos. Om vi frågar flickor och yngre flickor så ser vi att de har mer problem med emotionell instabilitet. Att det är svårare för dem att reglera känslor. Deras impulsivitet tar sig oftare i uttryck i verbal, alltså att man är pratig eller kanske säger saker som man får ångra eller avbryter andra och på det sättet har svårt att få till sina relationer. Vi vet också att tjejer och flickor kämpar väldigt, väldigt hårt i skolan och eftersom man har mer av symtomen inom gruppen ouppmärksamhet så är det inte alltid det är så att det syns och märks så mycket för omgivningen. Så flickor och kvinnor presterar sämre i skolan än vad de egentligen skulle kunna göra på grund av sin ADHD utan att det nödvändigtvis uppmärksammas av lärare och andra vuxna. Vi vet också att flickor och kvinnor har svårare i sina sociala relationer och oftare är utsatta för mobbning. Vi vet också att Flickor redan när de är små har svårare att reglera aptit och mättnad, äter fortare än andra och lättare får problem med övervikt. Och I takt med att vi växer upp så vet vi att det är flickor och unga kvinnor med ADHD som i störst utsträckning och tidigast i livet testar på alkohol, och cigaretter och andra droger. Så i takt med att de här flickorna växer upp så har man en, en mycket högre risk för att drabbas av skadebruk och beroende eller missbruk av olika saker. Vi vet också att impulsiviteten och hyperaktiviteten som är förknippad med ADHD för flickor och kvinnor tar sig uttryck i att man tar mera risker och har högre risk att drabbas av sexuellt överförbara sjukdomar, oplanerade graviditeter och bli mamma väldigt tidigt i livet. På samma sätt som pojkarna så har man också en ökad risk för att drabbas av olyckor. Och sen kommer den här allvarliga psykiatriska samsjukligheten med en högre risk för självskada, självmordstankar och suicid. Och I takt med att vi växer upp och i takt med att våra duktiga flickor inte längre orkar hålla i sina framgångsrika strategier så kommer problemen att bli mer och mer påtagliga även för omgivningen. För många unga flickor och kvinnor så kommer problemen först i högstadiet eller gymnasiet när kraven på att jobba självständigt blir högre och större. Det är också då som den psykiatriska samsjukligheten kanske gör sig påmind på allvar och man brottas med svår ångest, nedstämdhet känslomässig instabilitet, ätstörningar eller självskada. Och vi har allt att vinna på att försöka se och göra någonting åt det här. Därför att vi vet att ju tidigare man får sin diagnos och ju tidigare man får rätt stöd och behandling, desto mindre risk är att vi drabbas av alla de här allvarliga konsekvenserna som ADHD och ADD kan leda till. Så att majoriteten av flickorna som har en ADHD eller en ADD-diagnos, oavsett om den är diagnostiserad eller inte när de är barn, kommer att fortsätta ha de här problemen genom hela livet och även in i ålderdomen. Och vi vet idag att ungefär 3 procent av alla kvinnor över 65 år lever med ADD eller ADHD. Väldigt få av dem har fått en ordentlig utredning och en diagnos. Och vi vet också att de här äldre kvinnorna de har samma typ av problematik som man har när man är flicka och yngre kvinna. De beskriver att de känner sig mer ensamma. De är mer oroliga för sin hälsa och de har också mer både kroppslig och psykiatrisk samsjuklighet. Men vi vet också att även om man får en diagnos sent i livet så har man glädje av den. Många berättar att man först nu faktiskt får redskap för att få till sina relationer och för att ta hand om sig själv, både kroppsligt och psykiskt, på ett bättre sätt. Om man lever med ADHD som flicka och kvinna, vad kan man göra? Och hur kan man tänka? Och hur kan vi bli bättre på att hitta flickorna och kvinnorna i tid? Jag tror att vi har ett delat ansvar här. Vi som möter er med de här svårigheterna, oavsett om ni har fått en diagnos eller inte, behöver bli bättre på att ge akt på våra könsrollsförväntningar. Är det så att vi kanske fortfarande idag har andra förväntningar på hur en klassisk flicka och en klassisk pojke ska bete sig? Jag tror det. Och är det så att vi missar er, flickor och kvinnor, därför att era symptom inte är lika tydliga och inte märks på samma sätt utifrån en hyperaktivitet och impulsivitet när ni är yngre? Så vad kan man själv göra som flicka och kvinna med ADD och ADHD för att eh, möta den här världen som kanske ibland är ifrågasättande? som kanske ibland tänker på ADD eller ADHD som busiga hyperaktiva pojkar eller som ibland tänker på de här diagnoserna som någon form av superkraft. Jag brukar tipsa om att man ska tänka ut tre olika stora informationspaket som handlar om en egen ADD och ADHD. Det gör att man kan slippa hamna i lägen där man behöver försvara eller motivera sin diagnos. I de här paketen så kan man lägga olika mycket information beroende på hur nära man står någon och hur mycket krut man vill lägga på att försöka få den här andra personen att förstå. Du har ingen skyldighet att motivera eller förklara din diagnos för någon annan än dig själv. Ett annat viktigt tips när man har fått en add eller adhd-diagnos det är att verkligen göra sig intresserad av hur just din ADD eller ADHD påverkar dig. Att försöka förstå vad tidigare svårigheter i livet har berott på. Och se om man kan hitta smarta strategier och nya rutiner för att undvika att hamna i samma problem igen. Det kan handla om att när man har ADD och ADHD så måste man faktiskt vara lite särskilt noga med vissa saker och försöka få till rutiner kring saker som andra kan fuska lite mer med. Det kan handla om att försöka gå upp ungefär samma tid varje dag trots att det är helg. Det kan handla om att se till att varva ner i tid innan man ska gå och lägga sig. Det handlar om att få till rutiner kring mat och träning som inte blir fängelser, som tillåter att man kan göra undantag när man blir sjuk eller har en sämre dag, men fortfarande återuppta dem när man igen är på banan. Och det handlar om att planera och strukturera sin dag så att man är väl förberedd och kan använda de perioderna under dagen när man känner sig full av energi och full av motivation och använda de delarna av dagen till de sakerna som man verkligen prioriterar och vill få gjort. Ett råd som jag ger alla flickor och kvinnor med ADHD, det är att ladda ner en app där man kan följa sin menscykel. För våra könshormoner kommer att påverka jättemycket hur vi mår och hur vi fungerar. Och vi vet att östrogen som varierar väldigt mycket över vår menscykel samvarierar väldigt mycket med dopamin. Det som vi vet att vi har svårigheter med att reglera när vi har ADHD och ADD och det som vi vet att vi påverkar när vi använder läkemedel mot ADHD. Så kan man ladda ner en app som varje dag påminner en om att registrera hur man mår, hur man känner sig, om man har några kroppsliga symptom, hur mycket energi man har, vilket stämningsläge man är i. Så kan man tillsammans med sin läkare följa det här och i bästa fall faktiskt skräddarsy behandling och insatser utifrån varje flicka och kvinnas unika hormonella cykel. Avslutningsvis så kommer ett liv med ADHD att handla om att man behöver ha kontroll på saker som känns ganska tråkiga att behöva kontrollera. Men det handlar faktiskt om att man är mera känslig för vad man äter, när man äter det. Om man dricker kaffe, hur mycket man dricker. Du med ADD och ADHD kommer att påverkas mycket mer av snabba svängningar i blodsocker, om du äter snabba kolhydrater eller mycket socker, om du dricker kaffe och när på dygnet du dricker kaffe och om du använder alkohol, nikotin eller andra droger. Det handlar kanske inte om att du måste utesluta det ur ditt liv, men var medveten om att det kommer att påverka dig mycket mer än andra som inte har den här diagnosen. Jag hoppas att den här boken hjälper dig att förstå dig själv bättre, tycka om dig själv mer och jag hoppas att du kan ge den till de i din omgivning som bryr sig om dig och älskar dig så att de kan vara ett bättre stöd för dig i framtiden. Och jag hoppas att den inspirerar mina kollegor till mer forskning och bättre bemötande och vård för dig i framtiden.